Told you. We're gonna hang out. And watch a movie. Puls 1 on face tuning vihta ja mun on face tuning vihta ja lähtö on tähän huispenta. Mun saat vaan äärit kuvettiin. Okei. No kerran nuo, että... No. Okei, tuonne mun alkaa nyt äärivihki ja räällä on tuu. No, hän joko jäitä jää. No, mun... On täällä mun jo vimai. Ja kääntsi. No joo, okei. No mun kerkus. Täällä kuvets. What? Lähden Sami Gentis. Joo. What? Det har det mot din... Vår värld har hasse ihop. Det lär... No clue. Sär. No fucking clue. Väldigt spänt att det kan vara nav. Men inte är det så att lära det här med om finns någon... Men för det här är vi. Oh my god. Så att man är vi att det hela... Gallo on tiellä. Tiellä. Claudia Uli Niklas. Okei, mun on tullut jo ohti teipissä. No. Tiellä en niin sanoo. Oh my god. Lähä on heti saaba. Joo. Sär! What? Hä? Oh my god. And on you musta pähpe, mut mun pään liikka chaitan, okei? Okei. Nuikkilan paljon. No joo. No chai pere. Tää mulla ei kunnut nyt chai. Oh my god. Oh my god. Oh, okei. Okay. Mun vuoru. Okei, okay, mun chai on kuekte. Mun aina tätä mun ste lä level. Så lä störa er hus. Så lä to du don att ola i mannen in i det. Ja, okej. Jag kan bara här är vi det. Ja, mun aina tän kä. Ja, till Ella Maria. Aj strekta. Bra, det mun jag kan bara ta mig bara här vi hur bordet. Ja, men Anja, det där är Ivan Pudjo, you sleep see handsome. You sleep see handsome. I stand by my statement. Sorry, Ivan. Men jag har en gas i dag, det kan John Snow. I never knew my mother. Där är kolmöjt. Det, det är galanjen till Ole Niklas. Rektor. Då har du väl det Selina Gomez. Ja, ja, ja. Det här går Anja, det här går låten. Det är faktiskt Ole Niklas och Selina Gomez long lost brother. Tai his sister. No, tai his sister. Täällä jää pohte. Mä oon huispäin täällä. Oi, tieli värtis. Oi, oh, tee, mun kautta teetä, mutta oot niin jaakka. Oh, mihän mä jaakka? Keino anke. No. Se Fred Bulli. Joo, Fred Bulli. Täällä on... Mun kähtsä oli vitsi taas vuotta, ja kähtsä oli bara, kun tänne empunien baby face. No, that threw me off the vuotta. No. Mutta tämä jaaka mun oikein. No. Ja vältin eri skäyttä ja bitchin, että se on jäpä muu loku. Okei, tämän kaloan. Vielä on Silja Karin numekka. No, tämä on liittyy yhä sama. Tämä on mun täytyy oikein. Tämä on tietysti bitchin huolus minkalassa. Tämä on telkon kielä. Oi. Tieli vähtis. Mutta det är också mig, men låna Agnet Saab. Det är Agnet Saab, ja. Farmen. Jep. Jep. Det är om jag kan göra varje gång vi mötes. Ja, det är det som meningen. Det ligger ni värd ett Channing Tatum. Just har ni inte rävd någon bakgrund, Majte. Men det är inte så. Men ni mäta någon bakgrund när det är ute. Och det är väl, va? Jag måste ha oktober. Nej, det är också oktober. Ja. Nå, takk. Mun dagen det er mitt skille, ja, den... den. Det er Vegard Bjørsmo videre her i Gertsen. Ja. Nå, jeg må da revne den bak. Ja. Å, herre, mun er på det, den sætte i barak. Alla mus vel, mus okta vel. Mun ikke er det dolt kun den, Ola. Mun sa ikke dolt den. Mun det er makkel gåpå det lær, og kanäida. Ja. Mutta mun er muita navn. Hovedskuespiller oppe Sameblodfilmes. No, Lena Cecilia Sparrock. Det är ju inte en hur dyster gåva, det här originalgåva. Ja. De gärtsen den bara kvän på mig ofta. Ja, nej. jag ofta kan. Det är som gärtsen för all facetune mot. Du, jag kan väl du skåva. Ja. Ja, okej. Okay. Hon här är ändå... Det är läckt. Jag tänker bara att du är här onni söta. ja, men kolla pulik. Bli jag en. Bli ful. kolla pulik. Täällä tom madman och gärtsen. I dag har du släckt vad här stora njunni. Ja det. Mm, kanske blir det större bak som i mig. Du sa att det är hur namn och latcho. Kriga kanske det är effekt. Så det är hur weird. Når hur bor istället? Kanske då någon klarar babyfaced. Oh wow.
Wow, det är skönt att det är värt det. Kan man be om något supermaskulin? Don't bitch. Oh, damn, giga chad. Tag en female. Damn, smash. Smash. Kom, kom, kom. Det har du det att vara. Det har Där kommer jag, den har ju allt att du sa att den är bara att du ska telefons app och bort det där. I månaden är det smärt när man säger det. Där var jag bara att det är rövd det här. Ja, muhto minua aina hattu, että just tuolla muhtiin tekee huinnu alkaa streikkaa, millä sienjistä hiu ei tämän, vaan fahkalla vähän ja bylakka saattanut. Mikkel Göyp. Välti Mikkel Göyp, se varo vaat suu. Pia Poid. Poidi. Mikkel Göyp as fat. Ja tämä post Instagram, Mikkel Göyp on mistat. Mistat. Spöra Johnnit. Tämä on kyllä tjäädä tämän, kuksuva. Joo. Lonkki hir. Ja tekee heavy metal sami-bänni. Ja tämä on se skävtsä, mun fördin tämän välti heilit. Wow. Oh my god, han så att jag minns någonstans. Det är länge väl att du spelar Milja Meldet upp 50 Shades of Grey. Dan inte Elmon. Dan kan dela mig. Men jag kan dela på. Mina konklusioner. Konklusioner är att Facetune, det är FaceApp. Det är skummel, ja, det är alldeles rätt. Så jag tror att ni är ståkt när jag är att de faktiskt man röd i det post, den fake-versionen. Ja, och medan jag säger att jag är på mental health. Just den är röd i ting. Nu att alla barkar, you are so pretty. Nu just nu måste jag inte uppskriva det i mig. Vad menar du? Mot FaceApp så att ståk den. Datala. Mycket like video, mycket kommentarer, gärna väl så där Facetune. Mag mig då Facetune. Kanske. Kanske. Mycket subscribe. Nå, då hittar jag dislike just i likomen. Ja, please dislike just i likomen. Like, då hittar jag dislike. Det är något som är en kärligt. Nå, just det samma mycket.